Jag minns så väl för länge sedan ett litet vitt kapell. Vi gick på barna möten där varje tisdagskväll, och vi sjöng om Jesus är vännen kär, han som är barnens vän. Och sångerna vi sjöng och då, jag minns den tydligt den. Och han som ledde mötet där och sjöng med oss någon sång, han vittnade att han blev frälst i ungdomstid en gång. Och han läste för oss ett Guds ord och talade därom, och troget varje tisdagskväll vi till hans möte kom. Ja, det var en kristen atmosfär som gav barna hjärtat ro. Det talades om Jesus där, vi fick vår barna tro. Och många år nu svunnit hem, men tanken gör mig själv. En lycklig tid i barna år i ett litet vitt kapell.